har hela mitt liv varit jätteutseendefixerad. Ända sedan jag var helt superliten. Alltid speglar mig jättemycket. Och sen så på femman, sexan, ungefär i lågstadiet så började jag titta på det här Topmodel, de här programmen. Där det ju är sån här, no, det är ju en skönhetstävling. Och det här, och därifrån det så blev jag då jätteintresserad av just så här modellande. Och de var så snygga och vackra och jag ville vara sån. Och för att på något sätt enligt mig så var allt helt jättehejsan om man var modell. Om man var snygg och lycklig. Så ja, så sen talade jag om det med mina föräldrar. Att det var något sånt jag ville göra. Och de gick med på att ta mig till en sån här modellagentur. Så de gick med pappa dit. Och jag minns bara på något sätt att när jag åkte i bilen dit så var jag helt så här. Jag var helt hyped. Jag var helt superlycklig. Och sen var vi ju där och hon sa att jo, det här är bra. Vet du ser bra ut. Och jag var ju helt sveva på små moln. Men sen så var hon så att sa hon att hon vill ta mina mått. Och sen tog hon dem och sen så sa hon då att mina lår är 1 centimeter för breda. Och nu var jag var ju 13. En 13-åring ska inte behöva höra sånt. Så ja, 1 centimeter för breda var mina lår. Och ja, så då minns jag bara att i bilen på väg hem tillbaka, jag stirrade bara på mina ben. Det var allt som krävdes för att det liksom skulle ändra min uppfattning om mig själv. Bara en liten kommentar och sen var jag helt så okej, jag har för tjocka lår, jag kan inte bli modell, vilket jag ville bli. Så då bestämde jag mig för att göra något åt saken. När jag kom hem från modellagenturen så jag var genast, som jag sa, super mycket mer medveten om hur jag såg ut. Men jag tänkte inte då sådär att okej, det var hennes kommentar, nu börjar jag banta. Utan jag var bara sådär att jag måste fylla de där kravena. Att jag måste göra något saker. Men jag tänkte inte att nu börjar jag banta. Utan jag var bara sådär, okej, nu blir jag hälsosammare. För hon hade frågat mig vad mina hobbyer. Och jag hade sagt att jag länkar ganska mycket. Så hon sagt att okej, fortsätt med det där länkande. Men ät ändå ordentligt. Sa hon att mig och sen var jag att okej, men att jag länkar mycket. Och sen började jag istället länka massor och äta mindre. I vardagen så det blev jättesnabbt en rutin att jag sov så länge jag bara kunde. För att inte måste typ äta morgonmål eller något sånt här. Sen smet jag nu snabbt iväg till skolan. Jag hade helt sjukt kort väg till mitt högstadie. Alltså det är några 100 meter. Men istället, jag gick en sån här omväg. Jag gick runt där här hela vägen. Så det blev nog kanske en och en halv kilometer sträcka istället. Liksom och så gick jag jätteraskt. I skolan så jag satt hela tiden och vet ni så här skaka på benen eller vet ni trumma med fingrarna någonting. Allt som jag trodde att skulle bränna kalorier. Och sen skippade jag ju skollunchen. Jag tog alltid mat på min tallrik men jag åt aldrig den för att jag ville inte att mina kompisar skulle tro någonting. Så svevade jag om lite på tallriken med maten så att lärarna inte heller skulle komma och kommentera någonting. Och sen när jag kom hem så ofta var jag så sjukt trött och frös så mycket så jag typ antingen gick i baddelen och sånt här. Eller så åt jag typ ett äpple och försökte aktivera mig med något helt annat. Så att jag inte skulle tänka på hungern. Och vad annat jag brukar göra så här att jag drack helt sjuka mängder vatten. Så att allt som man äter far ut igen. Ganska typiskt så här. Inte äta och röra jättemycket på sig. Jag var jätteofta hungrig jättelänge. Det var ju allt jag tänkte på hela tiden. Och min mage kurrade ju något helt otroligt. Efter en tid slutade nog det där kurrande. För att det hungerkänslan försvinner. Och sen det här att jag var så jättehungrig hela tiden. Ledde ju också till det där att jag ganska ofta fick sådana här hetsätningsattacker. Där jag på riktigt kunde alltså stoppa i mig helt sjuka mängder mat. Under den perioden som det pågick så var det nog. Det blev nog bara värre och värre hela tiden. Att jag hade på riktigt alltså helt sjukt hat mot min kropp. Jag tyckte varje dag att jag blev tjockare och tjockare. Och det var allt min värld handlade om. Liksom det var allt jag tänkte på hela tiden. Det var allt jag såg. Liksom när jag sov så drömde jag om min kropp och mat och sånt här. Och om jag tittade i spegeln så ville jag gråta. Och det var liksom min självbild var helt otroligt dålig. Och ja, min kroppsbild också var helt förvrängd. Och jag skrev på min spegel alltid så här. Jag kommer ihåg att jag ritade med typ läppstift eller något sånt här. Hur jag tyckte att jag såg ut. Jag ritade en så här fet och snuskig människa på min spegel. Och sen skrev jag dit en massa sådana här. Du är fet. Du är ful. Du räcker inte. Du borde vara bättre.
Och det var på riktigt så jag såg det. Jag tyckte jag var helt liksom, jag tyckte att jag var det värsta man bara kunde vara i så här kroppsväg. Och min helt så här närmaste kompis märkte. Hon tyckte det var liksom störande att jag skulle börja med något, att jag skulle ha något så att jag inte ville äta godis eller liknande. Så hon märkte nog, men inte sa hon nu direkt någonting. Men annars så var jag helt jättenoga med att hålla det från mina kompisar så att de inte skulle märka. För att det sista man vill ju att någon ska så här ingripa och så här störa en i ens, vad heter det, så här process att gå ner i vikt. Mamma och pappa märkte när jag gick på, jag gick och jogga oftare och oftare. Och sen jag ville inte äta det som hela familjen åt till middag. Jag ville göra något eget, typ ångkokt broccoli till middag. Och ja, så det var så de märkte. Och sen från början på det sättet de ingrep var mest bara att gnälla och vara så här att du måste nu äta. Och försökte nu lite så här tala vett till mig. Och de insåg nog inte då liksom att jag på riktigt inte ville äta, utan de har sett slutet och fånade. Jag vet inte, det var mer sån här. Det pågick inte så jättelänge innan jag liksom, innan vi gjorde någonting åt saken, eller innan jag och innan mina föräldrar gjorde någonting åt saken. Det var någon månad efter det här modellagenturbesöket. Så det som var det konstiga var att jag minns inte exakt vad som hände den kvällen, men jag minns att en kväll så satt jag i tv-rumssoffan och grät mellan mamma och pappa, för jag blev jättechockad av liksom vad jag kände och hur jag kände, och jag förstod nästan inte varifrån det kom, att varför jag plötsligt inte ville äta och liksom hata min kropp. Men ja, och det var då efter den kvällen som mamma och pappa sen märkte att någonting var fel och började göra något åt saken. Sen var det mamma som hittade den här stödgruppen, Det Ungas Akademi. Och det är lite roligt, för att jag kommer ihåg att jag var så sur i bilen på vägen dit. Jag var helt såhär, nej, jag ska inte någon sån här. Jag kan inte låta mig vara, och jag vet vad jag håller på med. Och så här, och mamma var jättesnäll nog då. Hon var såhär, okej, du går och provar en gång och sen tycker du inte om det så hittar vi något annat. Och sen så var det ju den här gruppen som enligt mig helt och hållet räddade mig. Så det var lite komiskt hur jag var så negativt inställd, och sen var den helt sjukt bra. Sen gick jag nog med mamma främst till skolhälsovården och till några andra läkare och till och med till den här ätstörningskliniken i stan. Men det var nog bara några sådana här enstaka besök, att jag gick inte sen regelbundet hos någon av dem. Jag hade några kompisar som var i samma situation, alla också då 13 år. Några hade det helt jättemycket värre ställt än vad jag hade det. Och det, fast jag själv var jätte så här uppslukad i alla de här tankarna och bara ville gå ner i vikt, så skrämde det mig jättemycket att se hur det kan gå när det går för långt med ätstörningar. Och liksom att se hur en 13-14-åring blir intagen på klinik och får inte träffa sin familj och allt sånt här, liksom bara för att de inte äter. Så det skrämde mig och var lite så här wake-up call på det sättet, att hur det kan gå. Och därför blev jag också mera öppen till liksom sån här hjälp och ville till slut också själv bli av med hela den här ätstörningen. Det var helt klart att den här De Ungas Akademi, den här stödgruppen som hjälpte mig mest. Det var en grupp med fem flickor. Vi gjorde olika uppgifter och man berättade jättemycket om sig själva och sin liksom sin situation. Det var så att vi träffades en gång i veckan och den leddes då av två flickor. De var båda specialiserade, eller inte specialiserade, men de var båda jättebekanta med ätstörningar. Och det var då just så här som namn i stödgrupp säger, att det liksom, man stödde varandra, man berättade om sina erfarenheter. Och jag vet inte vad det var, men på något sätt det här att få liksom se att det finns andra människor i samma situation och gå till ett ställe där de vet exakt vad man talar om när man säger vad man känner. Och just att har man liksom en tanke så kan de på ett jättebra sätt säga sådär att hej, men att du lyssnar på dig själv, det där är helt dumt. Och sen i alla fall för mig så funkar det nog att jag kom fram till och var helt såhär, herregud, att det här är helt idiotiskt, liksom, alltså hur jag tänker. Det som jag brukar tänka för att få mig själv kanske på bättre tankar när det just var lite jobbigare så här med min kroppsbild och så här, var jag brukar liksom försöka tänka så här att det betyder inte lycka liksom på något sätt att vara smal eller så här. Det mäts sen på så andra sätt, att huvudsaken är inte att du ska vara smal och ha långt fint hår, utan du ska
att det hänger sig mer på kompisar och din omgivning och, liksom, och ditt välmående. Att det är helt enkelt inte värt det att tänka så där negativt om sig själv. Och den 11- eller 12-åring som nu lider av nedsörning eller har lite kanske såna liknande tankar, hur skulle jag säga att tala med en vuxen eller dina kompisar eller någon som kan hjälpa dig. Och jag vet att det är ett jättevanligt råd, men jag tycker att i en sån här situation så är det nästan det enda som hjälper, för man klarar inte sig ensam. Så fort man märker att någonting är fel, så ta kontakt med någon som kan hjälpa dig och som vet vad man ska göra och som kan så här leda dig in på rätt spår igen. Hej då.